Ja, då är vi tillbaka från tältet i Sävsjö och jag står med P.O. Svensson som är en av medarrangörerna. Berätta lite om dig själv och hur har kampanjen varit så här långt? Jag är en av pastorerna här lokalt och har jobbat i förberedelserna för det här och njutit av när det nu blir en verklighet. Allt det som vi har bett för och slitit för ganska många månader nu. Sammanfattningsvis kan man väl säga att vi hade väldigt stora, höga förväntningar inför det hela, men Gud har överträffat oss på, tror jag, varenda område. Mm. Och det är ju inte riktigt sådana där traditionella möten. Det följer inte riktigt samma gång. Det har lite mer naturlig känsla, får jag känslan om när jag är med. Anden liksom är med på riktigt. Ja, alltså tanken som har varit väldigt tydlig i de här mötena, det här är inte en konferens. Det är inte gjort för oss som är kristna, utan det är gjort med ett otroligt stort och tydligt fokus på de som inte brukar komma i kyrkan och de som kanske inte tror på Jesus. Mm. Och det är nog det som jag tror, ja, det funkar väldigt bra med det fokuset helt enkelt, och det känns naturligt och känns bra på alla sätt. Mm. Ja, det är spännande. Hur kan de som ser den här intervjun se mer, även om de tittar i efterhand? Det kanske har gått ett år nu sedan kampanjen var, eller mötena. Hur hittar de det som har sagts? De kan ju hitta det på tbmplay.se som har filmat samtliga möten här. Eller jag tror de flesta möten i alla fall. Och där kan man hitta det. tbmplay.se. Mm. Och där kördes det ju live under hela de huvudmötena då. Ja. Så hur känns det nu? Ikväll är ju faktiskt det sista mötena. Det är ju vilka är det som talar om. Ikväll kommer både Sebastian Staxet och Carl-Gustaf Severin och dela. Ikväll är ju finalen så att säga. Och vi vet att Gud brukar alltid spara det bästa till sist. Så vi har en jättestor förväntan inför den här kvällen. Och de sa ju liksom att det var flera kilometer kö på det första mötet. Bilkö. Det har varit massiv invasion av besökare, får man väl säga. Ja, det måste man säga. Vi hade ju väldigt många besökare första kvällen, men även igår kväll tror jag vi hade ännu mer folk. Men det fanns väl inte riktigt i folks medvetande att det skulle komma så många på en gång. Jag tror det var lite därför vi fick den här trafiksituationen, men sen har ju folk börjat komma mycket tidigare då, så att det har funkat bättre sen har det gjort. Mm. Där har ni det. Välkommen in och titta på mötena på tbnplay.se. Sök på Google och YouTube så hittar du mer från Det finns hopp. Kommer fler intervjuer förhoppningsvis under kvällen.